Hej och varmt välkomna till Svenska Spels Heja-studio. Äntligen är fotbollssäsongen igång och de första omgångarna har spelats i både Åbos Damallsvenskan och Elitettan. Varje månad under säsongen så delar Svenska Spel ut Heja-priset till månadens spelare. Ett pris som är på 10 000 kronor som går till klubbarnas CSR-arbete. Vinnarna utses av en jury bestående av seriernas lagkaptener och representanter från media och partners. I dagens avsnitt så skulle vi ha med båda de vinnare som har blivit månadens spelare i april. Tyvärr är så inte fallet. I Åbos Damallsvenskan så är det Kristianstads Sveindis Jane Jonsdotter som efter en strålande inledning av säsongen har blivit utsedd till månadens spelare. I fredags var dock olyckan framme och Sveindis fick en ordentlig skada i knät som vi inte än riktigt vet vad den kommer innebära. Med mig i studion så har jag Kristianstads klubbchef Albert Sigurdsson. Välkommen Albert! Tack så mycket! Du, till att börja med, vad var det som hände i matchen i fredags? Ja, det var ju inte så jätteroligt besked så. Vår spelare skadade sig där med fastna med benet i gräsmattan och vrider på den på något sätt. Så en skada, men samtidigt 3 poäng också där som vi fick med oss. Vad vet vi om skadan hittills? Ja, vi vet inte egentligen så jättemycket på det steget idag. Vår lagläkare har tittat på det och vi har bokat in en magnetröntgen. Och hon träffar ytterligare en ortoped idag som kommer att titta på hennes knä. För att avgöra hur allvarlig skadan är. Mm. Hur är hennes eget mod liksom? Ja, det är ju alltid tufft med en skada som kan betyda så mycket. Knä är ju alltid liksom allvarligt oavsett vad som händer så. Så ja, det är nog väl rätt så tufft för hennes del just nu för tillfället. Och det är aldrig enkelt när man skadar sig och speciellt inte när man är ung heller. Då kan det ta lite extra hårt på oss. Vi håller henne undan media och allt möjligt för tillfället bara att hon ska kunna landa i det här och träffa läkare och få liksom det klara beskedet vad det är. Liksom. Verkar rimligt. Men du, Sveindis kom ju in till er i Kristianstad på lån från Wolfsburg här inför den här säsongen. Yeah. Och ses ju som en av ligans absolut största talanger. Hur tycker du att hennes försäsong har varit? Jo, men alltså hon har ju kommit in i det liksom mer och mer. Och hon visar ju att hon har otroligt bra egenskaper med snabbhet och så. Och har gjort det otroligt bra. Sen är hon ju fortfarande på den nivån att hon måste utvecklas liksom ännu mer för att ta dem ytterligare i nästa kliven. Men sen hon har kommit in hit har hon varit otroligt bra för klubben. Mm. 2 mål på de 2 första inledande matcherna också. Det är en fantastisk inledning. Och du säger att hon har kommit in bra i klubben. Vad har ni liksom för förhoppningar, förväntningar på henne? Eller vad hade ni innan skadan, rättare sagt? Ja, alltså vi har ju varit... Det är ju lite så här när man tar också in en ung talang. Att då vet man att det här kan ta tid. Och att hon har gjort liksom 2 mål på 2 matcher där i början är ju otroligt bra gjort. Man vet att oavsett hur mycket det står på papper om man att då måste man leverera också. Så vi har ju varit rätt så medvetna om det. Att det skulle kunna ta tid men att hon skulle också kunna spricka ut liksom redan från första början. Och så och sen gäller det liksom att hålla en jämn nivå ut. Och det kan ofta vara svårt för liksom yngre spelare. Så vi är väldigt nöjda med det som hon har gjort liksom fram till liksom matchen och mot Växjö. Mm, mm. Och nu är hon alltså framröstad till månadens spelare i april och tilldelas Heja-priset på 10 000 kronor. Och de ska ju gå då till ert CSR-arbete. Vad betyder den här utmärkelsen för er som klubb?
Alltså det betyder ju otroligt mycket, och alltså både för henne som spelare men också för laget, att vi har liksom får in en månadsspelare, men sen samtidigt är det att liksom går pengar till våra projekt som betyder väldigt mycket. Mm. Förra säsongen så fick ni också en månadens spelare utmärkelse. Då var det Tresessi Åsland som blev framröstad i september. Pengarna gick då till något som ni kallar för Kids in Motion. Nu har ni bestämt er att det ska gå till ett nytt projekt, After School. Kan du berätta lite mer om det? Ja, så under 2021 då valde vi att starta ett nytt projekt som heter After School. Och det är lite så att vi vill skapa en möjlighet att fler barn liksom rör på sig. Och så tillsammans med skolor i Kristianstad kommun, då erbjuder vi en fotbollsträning för tjejer i åldern 7-11 år i anslutning till skoldagens slut. Och det är inte alltid så att barn kan ta sig till en aktivitet, och då så försöker vi ta liksom aktiviteten till barnen. Så hoppas vi att vi kan bidra med det, att det liksom fortsätter att rulla på i skolorna, att det finns någon aktivitet därefter som man kan ansluta sig till direkt efter skolan. Mm. Hur har det här tagits emot hittills? Faktiskt otroligt bra. Vi har haft mellan 20-40 tjejer på varje träff. Slog till och med våra förväntningar hur många vill vara med och köra på. Så det har varit fantastiskt roligt att se hur bra det har gått under den här tiden. Om man kan säga det är liksom första året som vi kör på det här viset, och då har vi dragit på oss en del erfarenhet för att kunna utveckla det sen vidare också. Mm. Kan ni se att det är både tjejer som liksom spelar fotboll till vardags, men också som inte har en relation till fotbollen som är med? Ja, alltså det är väldigt blandade grupp där. Vissa tjejer är ju redan och spelar fotboll när andra har aldrig varit i fotbollen, och jag tror att på de här första 4 månaderna då har vi fått någonstans mellan 6-10 nya tjejer in i föreningen som vill prova på ytterligare, som är ju väldigt positivt. Verkligen. Ser ni det som en just rekryteringsbas också, eller är det främst ett rörelseinitiativ? Ja, alltså man kan säga så att såklart vill vi ju få fler tjejer som kommer och väljer att spela fotboll efter det. Och sen även om det är inte vår förening men någon annan förening i trakterna, är det ju positivt för hela liksom fotbollsrörelsen så här i kommunen. Och sen samtidigt vill vi bidra med någonting extra gott, att liksom tjejer ska kunna röra på sig mer. Mm. Hur jobbar ni rent generellt med CSR-arbete i föreningen? Vi har gjort det ganska, vi var ganska duktiga med det. Vi driver ju, som du berättade innan, vi driver Kids in Motion, det som är mer en spontan idrott. Det händer lite mer i liksom utsatta områden där som vi försöker aktivera barn där med olika idrotter, och då försöker vi att påverka det att de ska kunna hitta en idrott som de gillar och kan ansluta sig till olika föreningar i kommunen. Sen har vi också då äldre som vi satsar på med, det som vi driver Still in Motion, där som vi har grupper av äldre människor som träffas och rör på sig och fika lite tillsammans, så det är ju väldigt uppskattat också. Och sen har vi alltid under varje sommar någonting som vi kallar för Summer Camp, där som vi har 2 veckor av aktiviteter där som ungdomar kommer kostnadsfritt och kan vara från 9-3 i 2 veckor på plats. Mm. Du var ju lite inne på det här att liksom, de här initiativen också är såklart en rekryteringsgrundande bas. Men jag tänkte, de här ungdomarna framförallt också, de lite äldre som ni jobbar med, hur engagerar de sig i föreningen i övrigt? Märker ni att de kommer att titta på matcherna när det är möjligt så att säga? Ja, alltså absolut har det liksom unga kommit in, och det är någonting som vi kommer att jobba med liksom ännu hårdare, att få dem in till matcherna och kunna se liksom A-laget spela. Ofta är det A-lagsspelare som är ute på de här träffarna och blir liksom förebilder till de här tjejerna på ett eller annat sätt. Så det är ju en sak att kunna liksom lyfta det ytterligare och få in ännu fler att följa liksom fotbollen på det sättet. Sen har det ju varit lite drygt nu i coronatider att inte kunna utnyttja den möjligheten att bjuda in på matcher och sånt. Mm.
Men det är bara att hoppas att vi får den möjligheten snart. Ja, precis. Härligt. Du, stort tack Albert för att du var med och grattis till utmärkelsen. Och hälsa Svein det så otroligt mycket från oss. Tack så mycket och det ska jag göra. En nyhet för i år är att månadens spelare också utses i Elitettan. Och nu ska vi träffa den första vinnaren av priset, nämligen Umeå IKs Lisa Björk. Varmt välkommen till Heja-studion, Lisa. Och framförallt, grattis! Du har blivit utsedd till månadens spelare i april. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns jättekul. Det var kanske inte någonting jag förväntade mig så här inför säsongen. Men det känns jättekul. Du har ju haft en strålande inledning med 4 mål på de 2 första matcherna. Och har varit väl bidragande orsak till att ni har inlett så bra. Kan du berätta lite grann om de här 2 första matcherna som spelades under april? Dels var det ju då storsegern mot Bollstanäs som ni vann med 7-1. Och sen segern mot Brommapojkarna också som ni vann med 1-0. Ja. Första matchen, det var, vi hade lite svårt att få hål på dem i början. Första halvlek och så sen lyckades de sätta ett mål i första halvlek. Sen efter ett tag så bröt vi ner dem och så fick vi in ganska mycket mål och jag fick komma in och fick sätta dit 3 mål, så det var jättekul. De var trötta mot slutet och jag tog vara på chanserna. Sen andra matchen mot BP, det var lite tuffare match. De gjorde det bra och vi satte inte dit våra de lägena vi fick helt enkelt. Sen fick jag komma in där i slutet igen. Och lyckades avgöra i slutet där. Så det var kul. Ja, men jag förstår det. Hur är det att komma in i en match och liksom vara med och liksom förändra matchbilden lite grann kanske till och med? Mm. Ja, alltså det är ju på ett sätt är det ganska svårt att komma in i match och liksom komma in i tempot och liksom man får ju inte så mycket tid att liksom komma in i matchen. Men sen det är ju kul att kunna liksom vara med, vara en bidragande faktor till att tempot höjs och det är jättekul att kunna avgöra så där liksom. Och man får ju man kan ändå känna liksom att man är viktig för laget när man gör ett sånt där inhopp. Du tog dig upp i A-laget från en F19-verksamhet här inför den här säsongen. Du var med i A-lagets träningstrupp förra året. Men vad skulle du säga om största skillnaderna på F19-laget och A-laget? Det är ett betydligt högre tempo liksom, i allt man gör. Träningarna, det är tuffare liksom, rent generellt. Så det är nog det som jag skulle säga är den största skillnaden. Hur känner du att det har gått att liksom akklimatisera dig i den nya miljön? Jag tycker att det har gått bra. Jag känner en del sen innan jag spelade med några i F19. Så på det sättet har jag liksom kommit in bra i laget. Och jag tycker också att jag liksom kommit in bra i fotbollen också. Alltså tempot och sådär. Så det känns också bra. Mm. Du är ju inte supergammal, du fyller 17 snart. Och går fortfarande på gymnasiet. Vad är det du pluggar för någonting? Jag pluggar natur första året. Ja. Hur med, går det att... fotbollsinriktning då. Okej. Men då går det ganska bra att kombinera plugget och fotbollen om du också får träna på skoltid.
Ja, absolut. Och det, jag känner mycket stöd från skolan också. Om jag liksom har någon fotboll eller någonting som kommer i vägen, då får jag liksom åka på det liksom, utan några problem. Så det är jätteskönt att man kan lösa det liksom. Ja, men precis. För det är ju inte, det är inte superenkelt annars att kombinera när man som sagt fortfarande går i gymnasiet. Nej, precis. Ni har ett uttalat mål att inte stanna kvar i elitettan utan gå direkt hela vägen upp i Åbos damallsvenskan. Ni åkte ju tyvärr ur förra året. Vad tror du krävs för att ni ska lyckas med det målet? Ja, jag tror att vi måste ha en hög lägsta nivå liksom, för vi kommer ju också stöta på tuffare perioder och då gäller det att vi liksom håller i och kommer ur dem snabbt. Att vi presterar liksom under hela säsongen och gör det vi kan liksom, då kommer det förhoppningsvis gå bra. Vad har du själv för målsättning? Ja, men jag vill ju spela mycket och liksom kunna etablera mig i den högre nivån liksom. Då jag tidigare bara spelat F19 liksom. Så det är väl mitt största mål för den här säsongen, att ja, få så mycket speltid som möjligt och ja, göra det bra. Som månadens spelare så vinner du Heja-priset på 10 000 kronor som ska gå till ett av klubbens CSR-projekt. Och nu ska vi också välkomna Christer Rut som är ordförande i Umeå. Varmt välkommen, Christer. Tusen tack. Till att börja med, grattis också till dig till den här utmärkelsen. Ja, det är fantastiskt. Det är, man blir både rörd och stolt att höra när Lisa pratar om hennes så att säga, resa från 19 till A-laget och på det sättet hon tar för sig. Hon har ju faktiskt varit i mina ögon briljant och varit en person som har lyft spelet och kommit in med mycket energi och sen sätta 3 mål i första matchen. Alltså det är galet. Jag skrek och slog nästan kullerbyttor där framför tvn. Så att, det är fantastiskt. Vad skulle du säga, är du förvånad över att det har gått så bra för Lisa de här första matcherna? Nej. Jag har det har alltid pratats om Lisa. Jag är ju också ganska ny här i UIK. Jag har funnits med sen i juli så att säga. Så att, men jag har ändå pratat med Britta som är chef och ansvarig för sportkommittén. Och hon har alltid haft ett väldigt gott öga till Lisa och sett potentialen i hon. Och det har ändå gått ganska fort för att med tanke på att spela 19 och A-laget som hon säger, det är en ganska stor skillnad. Men hon verkar ju åtminstone inte vara rädd för att ta för sig och så vidare, så att jag spår i henne en fantastisk framgång faktiskt. Lisa, hur känns det att höra de här orden från klubbledningen? Nej, det är jättekul såklart. Ja, att man liksom känner att man har support från klubben också. Ja, det är jättekul. Som sagt, 10 000 kronor går nu till ert CSR-arbete i klubben. Christer, vad betyder ett sånt här pris för er som klubb? Ja, men det betyder mycket av flera anledningar. För det första vill jag bara passa på att säga att det jag tycker det ni gör med det här priset är att ni lyfter fram förebilder, för att det är ju någonting som är otroligt viktigt speciellt faktiskt i dagens samhälle när all statistik visar på att barn och ungdomar trappar ner på träningen, alltså de slutar att träna, och där är sådana förebilder som Lisa som kanske får barn och ungdom att vilja träna. Så det vill jag först och främst säga ett stort tack till för det jobb ni gör. Sen utifrån vår
möjlighet att kunna få de här 10 000 kronor att satsa i våra CSR, så kommer det att gå då till specifikt för barn och ungdomar i våra akademier. Vi har ju sommar- och vinterakademier som har hållit på i, jag tror snart 30 år om jag inte minns av mig. Deras fokus är att under de här sommar- och vinterakademierna att vi gör ju väldigt, väldigt mycket runt omkring dem. Bland annat så håller vi på med kostträning, vi kör fotbollspsykologi, mental träning. Vi låter våra A-lagsstjärnor komma in och berätta om sin resa för att visa på de här förebilderna. Vi plockar in ofta så här specialister. Vi har haft tillslagstränaren Eija Fedorov till exempel. Så det är ju väldigt, väldigt hög nivå på våra akademier. Och vi får ju deltagare från hela Västerbotten. Och det i sin tur ger ju att de kommer tillbaka motiverade till sina föreningar och kanske peppar ännu mer barn och ungdomar. Så det blir ju en spridning på det här. Och vi har ungefär 225-250 barn och ungdomar på sommar- och vinterakademin. Så de här pengarna kommer gå definitivt till stor nytta och väldigt bra för Västerbotten. Ja, Lisa, har du varit med på de här sommarakademierna någon gång? Ja, många gånger faktiskt. Både vinterakademin och sommarakademin. Så det är jättekul. Och ja, men jag har faktiskt haft en del från laget som har varit ledare för mig i de här akademierna tidigare. Så ja, det är roligt. Vad har du för minnen därifrån då? Nej, men det var jätteroliga träningsveckor där man kunde liksom, man fick träna med andra än liksom sina lagkompisar bara. Och det var liksom, ja, men kompisar från hela stan som man fick köra fotboll med, och man fick ha de här fotbollsledarna som förebilder liksom. Så det var kul, en kul vecka. Kunde du då drömma om att du idag nu skulle vara en del av A-laget? Ja, men det har ju alltid varit ett mål att få spela i UIKs A-lag. Absolut. Härligt. Christer, du säger att ni har väldigt många barn och ungdomar som är med i akademierna. Hur många av dem fortsätter sedan i någon typ av som reguljär verksamhet? Det gör de, eftersom de här kommer från andra föreningar. Och det kommer från föreningar både från, ja, med Västerbotten och lite längre neråt också, så att säga. Så de fortsätter ju sina befintliga föreningar. Och jag tror jättemycket på att visa på förebilder. Alla har vi någonsin haft en förebild som man sett upp till, oberoende om det är idrott eller musik eller vad är. Och den förebilden har gjort att man har velat hålla på med då, kanske idrott eller musik och sådana saker. Så att, jag tror att det är jätteviktigt att man genomför sommarakademi. Och det är väl kanske det därför också att flera föreningar gör det här. För att också vara, jag brukar säga att vi handlar om att man också kunna vara en samhällsutvecklare. Vi hjälper till att få barn och ungdomar att hålla på med idrott. Och tycker det är kul. Precis. Men kan du säga att det här är liksom ert sätt att föra vidare era kunskaper om elitfotboll till klubbar som inte har samma kunskaper? Absolut. Och det är egentligen bara en del av det. Vi gör ju också massor med fadderverksamheter där vi åker runt till breddföreningar och tränar annan tid också. Men det här är definitivt ett väldigt bra sätt att få barn och ungdomar 10-15 år att fortsätta med sin idrott och få den här sociala gemenskapen och hitta vänner, kanske inte bara från sin egen klubb som Lisa sa, utan kanske få vänner från andra håll och så vidare. Så att det är, ja, det är en fantastisk sak som jag är jätteglad att kunna få skänka lite pengar till och driva och göra ännu mer saker inom de akademierna. Vad kul. Och vi är jätteglada såklart också att kunna vara med och bidra till det här. Det låter som ett fantastiskt projekt. Stort tack både Lisa och Christer för att ni var med. Jättespännande att höra. Tusen tack! Svenska Spel är huvudsponsor till Elitfotboll Dam och klubbarna i Åbos Damallsvenskan och Elitettan. Under säsongen så kom vi totalt dela ut 160 000 kronor till klubbarnas CSR-arbete genom att utse månadens spelare.
Här i Heja-studion så kommer vi att träffa vinnarna av månadens spelare och också ta upp andra ämnen som rör svensk damfotboll. Så håll gärna utkik efter nya avsnitt. Läs gärna mer om Svenska Spels sponsringsarbete på om.svenskaspel.se/sponsring. Tack för att ni tittade. Vi ses snart igen.